Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. När jag kom ner till Sydafrika för några dagar sedan så var vi runt på några gårdar, och då var det bland annat på en gård som heter De Weetshof. Jag har varit väldigt imponerad av deras teorier och deras tänk. De vinifierar små växtplatser för sig för att få den här perfekta, det perfekta vinet från varje druva, från varje plats. Olika jord och sten och så vidare som tas upp då i vinerna. Jag har varit mest imponerad av faktiskt vad deras nya produkt, deras mousserande vin. En torr, brutt, som också har gjorts enligt då champagnemetoden med en andra fermentering. Fruktigt, fylligt, härlig mos, lång smak. Det är äpplen, du har lite exotisk frukt och framförallt den härliga mineraliteten och syran i en lång, lång eftersmak. Den här hoppas vi verkligen kommer till Sverige inom kort. Deras andra viner finns på Systembolaget och även beställningssortimentet då för de lite mer exklusivare. Och jag tycker att passa på att beställa en De Weetshof, framförallt deras vita viner, är jättebra.